det jag skulle visa nu, det var en ny liten video på hur ni kan lära in fällen. Kommandot för fällen så småningom för mig är slut. Och man kan använda inget kommando alls eller något helt annat kommando. Men det är slut. När ni börjar så antingen kan vi göra så att ni kör det stegvis närmare, alltså ren klick och träning. Stanna, stanna. Men det enklaste är kanske att göra fällen betydelsefull. Så att jag kastar lite på godbitar. Åh, den var fin. Den var fin. Åh. Där, kom. Kom, kom. Kom. Åh. Åh, du är duktig. Slut. Och det här är bra att lära hunden, dels för att den ska kunna koppla av om man sitter på en lektion eller något sånt. Jättefint. Och dels kan man använda det till att skicka till någonting lite längre fram. En taget helt enkelt, en tasstaget. Och det är himla bra när man tränar och man har med den en hund att man kan ha dem liggande. Där ligger en där borta och så ligger en som ni inte ser där borta på olika ställen. Och då vet att du är slut när du blir där. Jätteduktig. Jätteduktig. Bra. Jag klickar och gör belöning när hon är på stället. Jag klickar och belönar genom att kasta bort för att följa och göra det igen. Och sen är vi färdiga. Slut. Kom här. Bus. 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 Hon har alltså lärt sig att hon kan påverka mig på ett positivt sätt genom att lägga sig där när det är slut. Ja, slut. Jättefett. Omvänt lockande, belöningskontroll, jätteduktig. Det har egentligen ingen större tur som hon sitter, ligger och står. Det ser man helt upp själv.